var det bara ord. Mr. Trump. 5, 4, 3, 2, 1. Go, go, go. Så det är din banner slut. Fixa. Du ser väl den där uppe. Den är slut. Jag råkar dra min banner istället för freebots. Fantastiskt. Och vänta med Peter så säger till honom. Slänger för tidigt. Bara en tanke på alla andra springer. Alla andra springer i Harun och så. Men som inte spotta. Tonta. Ska vi marka en range? Svårt. Kan marka så. Vågar vi lita på kameran? Hoppas det. Tonta. Fy. Vi går mot avhållen istället. Okej. Vi börjar gå nu. Beware. Bra, Pim. Bra, bra, bra. Alla går bara om nu. Aktiv för den andra. Alla på slimes. Det är väl finner en roll man inte ska gå på om man ska aktas för slimes. Jo, egentligen nu var så jävla nära nog. På. Egentligen ska gå på rom. Det var jag som fel. Tänkte inte på det. Ovanligt. Lägg ut den. Vänster. Kom igen. Tontar. Slimes. Beware. Vägg. Vägg. Vägg väggen ordentligt nu, kom igen. Springa här. Jag går in i huset här. Beware. Bara se er, rätta inte. Okej. Börja pulla ner, börja pulla ner. Jag ser han. Nej. Och den väggen. Behöver vi inte be. Fan, jag lägger ut den. Slimes. Jag har inte. Börjar gå mot punkt. Lägger på krippen nu. Får ingen snö. Nej. Beware. Först en bra. Jag drar bort bossen. Jag lägger ut den här akter. Bra. Tonta. Slimes uppe. Alla på slimes kvar. Inte lättare om Sierra Beamer. Jo, Sierra Beamer. Beware. Kom igen. Jag har så upp direkt. Du drog dem fel, jag drog dem fel. Tonta. Så fick jag ta fack. Slimes uppe. Ner mot flanken. Beware. Lägg den andra hållet. Beware.
Men alla på att... Jag tror inte att han tar din. Alltså det är 1000 slantuppen. Nej, alltså de är inte öppna. Vi får dem under. Ja, det var det som stod på mig bara. Beware. Vi spelar utan. Jag kan inte borta allt sånt här. Beware. Tack till dig. Vad fan var problem vi omrannade på oss igen? Bra jobbat! Lite mer range nu. Yes! Alltså...